Nu börjar ju det här fantastiska med vårsolen och alla människor vänder ansiktet mot solen och sitter på olika bänkar eller ligger på gräsmattor och det är ju underbart. Problemet är bara att gör man det för mycket och bränner sig så riskerar man faktiskt mellan melanom eller hudcancer där Sverige ligger högt när det gäller just den här typen av cancer. Hildur, Helga Helga Dottir, som är överläkare och forskare på Karolinska sjukhuset. Du har tittat mycket på det här och också mm. det som på många sätt effektivt botar den här cancern. Vi ska gå in på det sen. Men du, hur farligt är det att gå ut i solen? Det är ju så himla härligt att bara sola. Ja, det är ju jättehärligt att gå ut i solen. Men det som man ska tänka på är ju att man ska gärna vara ute och få alla de fördelarna av att vara ute– att vad gäller motion och vad gäller ja, fysisk och psykisk hälsa av att vara utomhus och röra på sig. Men däremot så ska man försöka undvika det att gå ut med syftet att, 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 att bli brun och att, att sola. Det är viktigt att vara i solen, men ändå inte bränna sig och utsätta sig. för lång tid. Va? Mm. Vad, vad är det Om man säger att man får en sån här bränna... Alla har vi ju bränt oss i solen, det har det säkert du också gjort. Vad är det som händer då i huden? Ja, Det som händer är att det blir en en stark inflammatorisk process i huden, och med det också dna-skador. Mm. Det är ju det som på sikt gör att, att, att man faktiskt har risk att, att också utveckla cancer. Mm. För att, vad händer när det blir en dna-skada, om man har den oturen att få...? Ja, all, all cancer, kan man säga, vad man pratar om i kroppen så är det skador på vårt dna som på något sätt har ägt rum. Mm. Och här får vi liksom en väldigt skjuts DNA-skador direkt från UV-ljuset mm. som har skadat DNA. Det är ju ofta då permanenta skador. Och då kan celldelningen börja... Precis. Läcks. att, att, att vill det sig illa så hamnar ju de här mutationerna i gener som styr hur celler delar sig och, mm. och så. Och man, ja. mellan om kan ju vara oerhört farligt och dödligt om det får gå för långt. Men det går att förhindra det. Precis. Naturligtvis. Ska vi, innan du undrar, ska jag, kan vi bara titta på några bilder? För alla sitter och undrar nu om jag har det här. Vi är många som har prickar och leverfläckar. Och inte minst så kommer de i åren också. Så här, Det här är ju en prick som är normal, va? Ja, och sen ska man komma ihåg att egentligen en diagnos kan man sällan ställa helt så här enkelt bara med, med en bild. Mm. Men, men det där ser nog ganska bra ut, skulle mm. jag säga. Och Den är ganska rund, eller ja. vad är det man ska titta på? Precis, att, att Det man tittar ju på är att som den här förändringen är rund i formen. Och ofarlig, också den där. Om ja. Det man kan se. ja, och jämn i färgen. Och, mm. ja, Ska vi titta på en som då inte är sån, utan det här är en, annan, det här är en Ja, Precis. Här ser vi ju då många av de ja, dåliga egenskaper som man letar efter. Att det är ju, saknas asymmetri i den här förändringen. Mm. Är mm. Kanterna är ju ojämna. Och flera, vi har flera olika färger också. Mm. Det är mörkare och ljusare färger och rödare färger. och, mm. och så att, det här är ju, att de växer och kliar, kan det vara också en indikation på att man bör kolla? Definitivt. Upp den? Mm. definitivt. Och blöder, brukar man prata ja, om. också. Det... Mm. Du, man kan väl säga så, Om man är osäker eller om man verkligen vill kolla så är det nu en kampanj, eh, Euromelanoma, som är mellan den 13 och 17 maj. Där du som... Eh, vill utan remiss faktiskt kan gå till en hudspecialist runt om i landet. Och det är väl jättebra att göra det. Ja, det kan man göra. Har man speciellt kanske någon förändring som man själv undrar över? Mm. Kanske någon, någon följdsmärk eller någon förändring i huden som man själv märkt att har ändrats mm. över tid? Eller kanske att det är en förändring som sticker ut jämfört mm. med de andra? Som att Man har kanske förändringar på kroppen, men man har en som, som ser lite annorlunda ut. jämfört med resten av prickarna. Nu ökar den här cancern, mm. eh, och det kanske beror på vår, våra solvanor. Ja, vi, vi ser ju en kraftig ökning av hudcancer i mm. Sverige men också i många andra länder. Inte bara melanom, utan också andra hudcancertyper. Och, eh, det beror nog till stor del på det att mm. vi har exponerat oss för mycket i solen jämfört med den hudtyp som mm. vi har. Och, men det beror också på andra faktorer, som att det, ja, Solarier spelar mm. säkert också en roll där men också faktorer som att populationen blir äldre. Mm. Och naturligtvis också för att vi blir ännu duktigare på att diagnostisera mm. de här tumörerna. Ska man gå regelbundet, tycker du, om man är en ljushylt person? Ja. Vi har inga såna rekommendationer att man ska göra det utan såna rekommendationer har vi riktade mot individer som vi kallar för högriskindivider. Och vilka är det då? Oftast då är det, oftast då är det då individer som tillhör familjer som har mm. ärftlighet för melanom, det vill säga att det finns flera i familjen som har fått melanom och kanske annan hudcancer. Mm. Eller så kan det vara så att man själv har också fått flera, olika, flera hudcancer och då ska man ju gå på, på kontroller. Mm. Och samtidigt så är det ju så att vi känner till vissa medfödda genmutationer. Mm. Och, eh, har man på ett eller annat sätt blivit upptäckt med en sån mutation att då rekommenderar vi också hudkontroller för de här individerna. Mm. Och då brukar man gå, och så skär de bort den där misstänkta och sen går den på analys, eller? Visst är det så? Ja, är det så att man... man, ja, om, man om man bara liksom har en, en förändring som man vill visa upp mm. och kommer då till hudläkare eller, eller så, att då gör ju hudläkaren en, en, en bedömning av den förändringen. Mm. Titta på den i förhållande till resten av huden. Mm. och Sen har man ett dermatoskop, som ett litet mikroskop, som mm. man sätter mot huden. Och Det är beroende på den diagnostiken som beslutet tas om man måste ta bort den. Mm. Eller om man rekommenderar att ta bort den. Och, eh, tar man bort den förändringen så ska man skära bort den då med en liten marginal, mm. cirka två millimeter. Och sen så skickas den då till patologen, och då får patologen titta på det här preparatet, och det är utifrån den diagnostiken som man ställer diagnosen. Mm. så att En diagnos kan man ju aldrig ställa bara Nej. så här. Utan Men man, man vill inte ta någon risk om man ja. upptäcker att den har såna förändringar. Mm. Men du, om man går i tid, skär bort den och det visar sig att det här var just i tidigt stadium, då har man en väldigt god prognos. Man har en väldigt god prognos då. Mm. Att, eh, hittar man de här förändringarna i tid så, så ser det väldigt bra ut. Mm. Vad får man för behandling då? Då? Ja, då är man botad i och med operationen. Ja, för då är, då är den borta. Och har inte spridit sig. Och har inte spridit sig. Alltså det är, eh, sen är det ju en skala där att vi har olika eh, parametrar för att bedöma hur allvarligt ett, ett, ett melanom är. Mm. Och då, har är det, då är det ju liksom en, en skala hur allvarligt det blir. Mm. Och då, faktiskt den viktigaste skalan är hur djup eller hur tjock ja. den här förändringen är. Och ju tjockare den är, ju, ju högre är ju risken att det på sikt så småningom kan komma tillbaka. Och den kan också sprida sig. Mm. Eh, då, då kan den bli väldigt aggressiv som cancerform. Ja. Dels så kan den ju... I första stadiet sprider det sig ofta om den om nu sprider sig till anliggande lymfkörtlar. Mm. de kan man ju också operera bort mm. och, och på så sätt kan den här individen vara botad. Men är det så att det sprider sig till andra ställen, till inre organ och så, att då är det ju utan en behandling en väldigt, väldigt allvarlig mm. diagnos. Du, det har gjorts stora framsteg inom cancerforskningen. Man har mm. talat om olika typer av behandlingar. Men nu kom ju Nobelpriset och belönade något som egentligen är tvärtom. Man stärker immunförsvaret så att Immunförsvarscellerna kan angripa ja. och Det är det så kallad immunterapi. Vi ska titta lite grann på hur det såg ut när Nobelpriset kom för att förklara det här. Enkelt uttryckt har de båda forskarna, amerikanen James P. Allison och japanen Tasuku Honjo, upptäckt att T-celler som finns i immunförsvaret och stoppar virus och bakterier även kan angripa cancerceller. De har hittat olika bromsfunktioner i protein som tillhör T-cellen. Tas bromsarna bort kan T-cellen förstöra cancerceller. Upptäckten har inneburit nytt hopp och överlevnad för många. Mm. Och då har man kommit längst när det gäller malinkt melanom? Eller? Ja, det finns ju olika anledningar till det, kan man säga. Eh, en anledning är att man mycket länge, jag skulle säga ända sedan 70-80-talet har vetat att melanom är en immun, immunogen tumör, eh, det vill säga att den kallar till sig ett immunförsvar. Och det har mycket med att göra att de här DNA-skadorna som vi pratade om tidigare... Att för att immunsystemet ska känna igen någonting som är annorlunda än resten av kroppen så ska det ju helst vara så olikt den som möjligt. Mm. Och de här ansamlade DNA-skadorna ansamla DNA gör det att de ser annorlunda ut jämfört med resten av kroppen. Och sen en annan bidragande orsak till att vi fick de här behandlingarna först kan man säga, bland många olika tumörer för melanom var det att vi hade så otroligt lite att ge. I det stadiet att man hade spridd sjukdom fanns det väldigt lite mm. för att sätta emot. Och då var det ju fritt fram att prova nya behandlingar mm. för den diagnosen. Och, eh, man hade ju, innan vi fick de här specifika antikroppsbehandlingarna har man provat på andra sätt att försöka att stimulera immunsystemet. Men det är ingenting som riktigt har lyckats mm. på det här sättet. som vi såg då med de här nya Så behandlingarna. du var en av de som blev väldigt glad när eh, Nobels... Priset i medicin delades ut just för det här. Ja, men ja, jag tyckte att det var absolut... Det var värdiga prishavare och det var väldigt roligt att se någonting som händer i realtid mm. och att vi verkligen ser det framför oss att det är många människor som mm. har en bra nytta av de här behandlingarna. Jo, för den är i full gång sen en tid tillbaka. Ja, sen absolut några år tillbaka så, mm. så använder vi de här eh, mm. behandlingarna. Det mm. ja. Ja, var spännande. Jag mm. vet den som var här och berättade om det som satt mm. i Nobelkommittén, var oerhört eh, entusiastisk. Mm. Mm. Eh, för att det är många som kommer att ha nytta av det här naturligtvis inom andra eh, cancerformer också. Ska vi titta på en punktlista som vi har gjort här som eh, du får gå igenom, hur man kan skydda sig för att undvika det här. Kläder är bästa skyddet, håller du med? Om det? Ja, det stämmer absolut. För att, eh, när vi pratar om solkrämer så är det ju så att för att få det skyddet som verkligen står på förpackningen, att då måste man verkligen ta mycket kräm mm. och eh, helst krämma in sig varannan timme. För att när vi svettas mm. så, så, så försvinner den här krämen. Så kläder är ju inte ett, ett, ett fullständigt skydd. Det beror ju på lite hur tjocka kläder mm. man har och, och så. Men de sitter där de sitter. Mm. Om man ska tänka ändå på att de kläder blir blöta så har de inte... Riktigt... Skugga är ganska man... bra också. Skugga är bra också. Ja, undvik solen när den är som starkast. Ja. Och Det kan man ju verkligen se till. Det gör man ju alltid i sydliga länder. Man går och lägger sig och sover. Sig ja, mellan ja. 11 och tre. Ja. Ja. <laughs> Använd solkräm med hög skyddsfaktor, men då är det viktigt att man förnyar det hela tiden och smörjer in sig. Ja. Mm. Mm. Och det är det du har sagt där att det är mycket. Och sen ska man väl lära känna sin hud va? och förstå vad den tål när det gäller solen. Ja, och det är ju med <kör> solen är det ju lite som med de här eh, vad ska man säga, olika grejerna som vi får göra, måste göra. Vi måste ju vara utomhus precis som vi måste äta. Det är ju inte som droger eller, mm. eller rökning, att man absolut inte får göra någonting, mm. utan där måste man ju försöka mm. hitta en, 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 en sund mellanväg för just dig. Mm. Och då ska man veta vad som behövs för att eh, bli, eller man ska, man ska undvika att, att, att bli rörd. Mm. Ja. Ja, det är många som borde lyssna på det här nu. Man ser många röda. och Vi har alla bränt oss. Ja, ja Du också. Det har hänt. <laughs>